Välkomna ska ni vara till en ny intervju. En intervju som är ganska intressant ur många perspektiv. Vi kommer att prata om hur staten ser till så att den efterskänker eventuella straff till någonting som skulle kunna vara brottsligt. Idag har jag Åsa Myrberg med mig här och Åsas pappa följde med i djupet med Estonia-båten under det som kallades för Estonia-katastrofen. Åsa har under en lång tid försökt att kämpa för att få upp sin far ur djupet för att få begrava honom. Det intressanta här är att Åsa nu har vänt sig till tingsrätten och stämt staten på 28 miljoner kronor. Och vi ska prata om varför Åsa kommer att stämma staten på 28 miljoner kronor. Först ska vi också försöka förstå att tingsrätten har alltså avvisat Åsa Myrbergs stämning mot staten. Och det är inte beroende på några otroligt dåliga bevis. Det här handlar helt enkelt om att staten har hänvisat till en paragraf om abolition. Och abolition ska jag försöka förklara nu. Abolition är alltså ett efterskänkande av ett eventuellt straff redan innan åtal har väckts eller dom har avkunnats. Ska vi sedan jämföra med begreppet nåd, så är det alltså så här, i motsats till nåd alltså, som endast kan beviljas när lagakraftvunnen dom föreligger. Vi ska alltså prata om vad som har hänt med Åsa Myrbergs stämning i tingsrätten, som är avvisad av tingsrätten och som sen har överklagats till hovrätten. Och när det har kommit till hovrätten så har hovrätten sagt att tingsrätten har gjort fel och ska börja om igen med ärendet. Och nu ligger det nämligen på tingsrättens bord igen. Välkommen Åsa Myrberg. Tack så jättemycket. Du har mycket att berätta för oss idag. Och vi kanske ska börja lite grann kort med vem du är och vad som hände med din pappa ombord. Sen kan vi gå vidare med de frågor vi har idag. Ja, jag heter då Åsa Myrberg och är 62 år gammal. Jag förlorade min pappa när jag var 34 år, 1994. Pappa var ombord på MS Estonia för att examinera de två befälhavarna, Arvo Andersson och Avo Picht. De skulle alltså få examineras för att ha lotstillbehörighet i Stockholms skärgård. När de åkte till Estland den 26 september, då var det Arvo, alltså första kaptenen, som blev examinerad och godkänd. Och på vägen hem skulle då Avo Picht examineras. Och bägge två skulle examineras för Furusundsleden. Sandhamnsleden, vi har två leder vi åker in från Östersjön till Stockholm. Och, ditt ljud är av nu, Åsa. Du har stängt av ljudet. Så där, förlåt. Ja, men då gör vi så här, då kan du fortsätta där du slutade så att säga. Ja, vi har två farleder som man åker in från Östersjön till Stockholms skärgård. Och när man kör färjan i Stockholms skärgård så måste man ha lots med sig. För att slippa kostnaden för lotsen som är väldigt dyr, så kan då befälhavarna själva examinera sig, alltså ta körkort kan vi säga, för att få köra sin egen färja in i Stockholm. Under våren 1994 så godkändes bägge de här befälhavarna för Sandhamnsleden. Och det var faktiskt de första två första utomnordiska befälhavarna som blev godkända för lotstillbehörighet. Så den här resan handlade då om Furusundsleden. Och där kan vi också se i förhållande till det att min pappa skulle då börja jobba klockan 03 den här natten när båten då hade förlist. Och det var då att examinera andre kaptenen, alltså inte han som var tjänstgörande utan den andra kaptenen, för lotstillbehör i Furusundsleden. Och här vill jag också påpeka att när fartyget, när MS Estonia förliser, så ligger inte hon på rätt plats. Hon ska egentligen åka i en farled med Mariella, Silja Symphony, alla de andra finlandsfärgerna.
men uppe då ganska nära Hangö och Utö. Men Estonia förliser på 80 meters djup på helt fel del av Östersjön. Hon är alltså på väg mot Muskö eller då Sandhamnsleden. Men jag vet ju att de skulle för Sundsleden, för det var där det är därför min pappa är med på båten. Så det är en första sak, att Estonia förliser på helt fel plats. Estonia ska dessutom föras strandnära, för det är en passagerarfärja, och om en passagerarfärja förliser så ska kustbevakningen ha ganska lätt att ta sig ut för att rädda nödställda människor. Och det är också så att om en färja förliser så kapsejsar hon. Hon ligger alltså på sidan minst i 7 timmar och oftast i flera dygn. Och då har man ju tid att rädda passagerarna. De hinner ju gå upp och ställa sig. Så hela den historien är ju galen. Och för att förstå mer om varför jag då inte får begrava pappa. Alla människor i världen i stort sett blir ju begravda, men alltså inte de här omkomna människorna. Då började jag för 2 år sedan gräva i Estonia-katastrofen på heltid. Så jag har suttit nu i över 2 år och försökt få fram sanningen. Och framförallt om varför inte min pappa får bli begravd. Och det är alltså svenska staten som förbjuder mig att begrava honom. Och svenska staten förbjuder ju min pappa att få bli begravd. Och allting med Estonia-katastrofen handlar om ett regeringsbeslut som jag gärna vill läsa upp. Absolut. Det är ett regeringsbeslut som skrevs den 29 september 1994, alltså dagen efter katastrofen. Och då ska vi veta att den här katastrofen handlar om ett cypriotiskt fartyg med estnisk flagg som förliser på internationellt vatten i finsk ekonomisk zon. Det vill säga, det har egentligen ingenting med Sverige att göra. Det är ett utländskt fartyg som förliser på internationellt vatten. Det är inte vår sak att utreda. Men för att Sveriges regering själva ville utreda den här katastrofen så skrivs då ett regeringsbeslut. Och då läser jag så här. Uppdrag till Sjöfartsverket med anledning av passagerarfärjan Estonias förlisning. Passagerarfärjan Estonia förliste den 28 september 1994 utanför finska Utö. Fartyget förde ett estnisk flagg. Vid förlisningen omkom ett stort antal passagerare och besättningsmän, varav huvuddelen var svenska medborgare. Regeringen har den 28 september 1994, det vill säga samma dag som båten förliser, beslutat att uppdra åt Statens haverikommission att biträda i utredningsarbetet. Regeringen uppdrar idag, den 29 september 1994, åt Sjöfartsverket att i kontakt med behöriga myndigheter i Estland och Finland skyndsamt undersöka och till regeringen redovisa de tekniska och legala förutsättningarna för att återfinna omhändertag omkomna från färjan Estonia. På regeringens vägnar Mats Odell och departementsråd Jan-Olof Selén. Jag menar, det här är beviset för det bedrägeri svenska staten utsätter, inte bara oss anhöriga utan hela Sveriges befolkning för. För hade inte det här regeringsbeslutet skrivit, ett regeringsbeslut som i sig är vad vi kallar ministerstyre, som i sig är förbjudet i Sverige. Det vill säga regeringen fråntar polismyndigheten sin arbetsuppgift. Sin självklara arbetsuppgift, sin uppgift som de alltid gör. Alltså att eftersöka saknade personer och omhänderta döda människor. Sveriges regering med detta regeringsbeslut fråntar polisen deras jobb. Hade aldrig detta regeringsbeslut skrivits så hade polisen omhändertagit alla döda människor de kunde hittat. Jag vet inte vem ska säga det här. Det här låter ju, det här är lite nytt för min del också. Att kunna säga det på det här sättet. Mm. Regeringsbeslutet som skrevs då dagen efter katastrofen. Den är ju... Ja, jag förstår det. Jag förstår dig. Den är sanningen om allting. För de döda människorna alltså. Vi vet ju inte vad som har hänt. Nej. Men vi vet ju att regeringen beslutar
att polisen förbjuds att omhänderta de döda. Det är sant. Så hela sanningen om det här bedrägeriet, vad gäller då hanteringen av katastrofen, som är den delen jag bråkar om. Jag bråkar inget om orsaken till förlisningen, för den vet jag ingenting om. Men jag bråkar om att inte de döda får bli begravda, omhändertagna och begravda. Och då visar det sig att det är mitt eget land. Alltså på regeringens vägnar, Mats Odell och Jan-Olof Selén. Varför skrevs det här beslutet överhuvudtaget? Det här har ingenting med landet Sverige att göra. Det är inte vårat fartyg. Den är inte förlis på vår mark. Men genom det här regeringsbeslutet då, kommunikationsdepartementet, så tar Sveriges regering över hela katastrofen och äger katastrofen. Och genom det här regeringsbeslutet fråntar man polisen sitt jobb, och man bestämmer då att det är Sjöfartsverket och en jurist vid namn Johan Fransson som ska utreda hela Europas, den värsta civila fartygskatastrofen i modern tid. En man på Sjöfartsverket. Får jag fråga dig, vem skulle ha tagit hand om detta egentligen? Polisen. Polisen i Sverige arbetar alltid tillsammans med Statens haverikommission. Det är de två. Statens haverikommission utreder orsaken till katastrofer och olyckor. Polisen utreder de brottsliga gärningar som har begåtts i samband med olyckor och katastrofer. Det är aldrig Sjöfartsverket som ska leka polis. Sjöfartsverket har ingenting med eftersök av saknade människor att göra. De har ingenting om omhändertagande av döda människor att göra. Det vill säga, det här regeringsbeslutet, för att lura Sveriges befolkning så använder man Sjöfartsverket. Man kunde lika gärna skriva Skatteverket, Systembolaget eller Apoteket. För de Sjöfartsverket har exakt lika lite ansvar för omhändertagande av döda och sökande efter saknade människor. Saknas det en människa i Sverige som kanske begår självmord, eller vi vet de här missing people, det är polisens sak att leta efter saknade människor. Och hittar man en död människa på gatan eller i vattnet eller var som helst, då är det polisen som omhändertar den kroppen. Det är inte Sjöfartsverket, det är inte Vägverket, det är inte Systembolaget, det är polisen. Får jag fråga, tror du att det här Finland, Sverige och Estland, att de har kommit överens om att svenska myndigheter ska ta hand om det här? Ja, det vi kan se det är ju att i det här regeringsbeslutet så beslutar man ju då att Statens haverikommission ska hjälpa till. Då bildas ju en internationell JAIC. Kommer du ihåg den själva haverikommissionen som då har, som jag säger, är de som har hittat på en konspirationsteori. De har hittat på hela historien. Det är ren konspiration som alltså är gjord av svensk, finsk och estnisk regeringar antagligen då. Och allt det här då regeringsbeslutet som vår regering på regeringens vägnar och Mats Odell skriver. Med det här regeringsbeslutet så kan man ju se att egentligen är det ju Mats Odell och Jan-Olof Selén, ett departementsråd, som by the way, Jan-Olof Selén, några år senare blir generaldirektör på Sjöfartsverket. Hur kan det komma sig? Men de skriver då det här på regeringens vägnar. I mina ögon så är det de här två kararna som med sina underskrifter har valt att anlägga en massgrav istället för att omhänderta de döda. Eller kanske till och med se till så att folk räddas som är med i luftfickorna 70-80 meter över djupet. Ja, det är fruktansvärt det här. Och det här regeringsbeslutet vill jag mena, det är beviset för hela mörkläggningen av katastrofen. Jag vet inte vad det är man mörklägger. Men de startar alltså en kriminell hantering av Europas värsta civila fartygskatastrof. Och det utförs av Sveriges regering. Får jag fråga dig, hade svensk polis fått lov att leda den här aktionen för att rädda människorna ombord på Estonia eftersom det inte är på svenskt vatten? Det är ju så att det är minst 550 svenska medborgare. Så
det här regeringsbeslutet skulle, om det hade gått rätt till, utformas som att Sveriges regering uppdrar åt polismyndigheten att hjälpa Finland att bärga och omhänderta och identifiera de här döda människorna. För huvuddelen av båtens innehåll, eller vad ska jag säga, är ju svenska medborgare. Ja, vi skulle ha erbjudit all polisiär hjälp vi har att tillgå. Med dykare, poliser, allt. För att hjälpa Finland i deras finska ekonomiska zon. För att plocka upp varenda människa man kunde ha hittat. Låter inte det här konstigt, Åsa? Att det här är egentligen Finland som ska sköta allting som har med Estonia-katastrofen att göra. Och tillsammans med Estland, för båten har bär estnisk flagg. Men vad har Sverige då egentligen? Varför går Sverige in och styr upp det här och mörklägger detta, känns det som? Ja. Och tar på sig ansvaret att leda det här. Sverige har liksom... Svenska Sjöfartsverket utreder hela katastrofen. Det måste ju ha varit så att det är Estland och Finland som har kommit överens om det här. Det borde ha varit så. Och sen självklart ska ju Sverige erbjuda all polisiär hjälp vi har att tillgå. Kustbevakning, försvarsmakten, dykare, alla ska hjälpa till. För båten består då av 550 svenska medborgare och de ska hem. Oavsett om de lever eller är döda. Hur kan det då komma så att det finns en gravfridslag som Sverige beslutar om som ska gälla på ett område som är finskt? Hela den här mörkläggningen av den här katastrofen handlar ju om någonting som jag inte vet vad det handlar om. Men från min sida sett, alltså hanteringen av katastrofen är beviset för att svenska staten mörklägger sanningen om vad det egentligen handlar om. Och då är det så här att om de hade tagit upp de här döda människorna, då hade inte Sveriges regering kunnat hitta på någon gravfridslag. För då hade det inte funnits några människor som man skulle låtsas vara begravda på platsen. Alltså, det här är en otroligt utstuderad, intelligent handling. Då väljer man att låta de här arma människorna ligga kvar. Det är barn, ungdomar, mammor och papper. De tvingas ligga kvar som en form av gisslan. För att regeringen ska kunna hitta på en gravfridslag. För att kunna besluta att hela världen får inte dyka på det här vraket. Och det är inte de skyddar inte de döda med gravfridslagen. De skyddar vraket. Och då är det så här att i Sveriges brottsbalk så har vi en griftefridslag. Sedan 100-200 år tillbaka. Och då kunde de inte använda griftefridslagen. För när det handlar om griftefrid, då måste människan vara begravd. Då hittar man på en ny gravfridslag. För då behöver inte människorna vara begravda. För de här människorna ligger i ett utländskt vrak. Och det här utländska vraket, det säger Sveriges regering att alla människor i hela världen ska betrakta som en grav. Nu är det ju ingen grav, utan det är ett vrak. Men trots detta så lurar då med fina kristna ord så tror då hela Sveriges befolkning att de här människorna är begravda i det här vraket eller runt omkring. Det är de ju inte. Då tar jag kontakt med Svenska kyrkan och Svenska kyrkan uppger att människor blir begravda när de återbördas till sin hemort och begravs alltså i kyrkan eller vad man har för religiös tro. De här människorna ligger inte i vigen mark. De här människorna har aldrig blivit begravda. Det är ingen gravplats Östersjön. Det är ju botten på en sjö eller ett hav. Så allt handlar om regeringsbeslutet. Man tvingar de döda människorna att ligga kvar. För att på så sätt hitta på en lag. Så att ingen någonsin får undersöka vad som egentligen hände med vraket. Är inte det konstigt? Att man inte får hämta upp sina anhöriga från... Det har man gjort i alla andra fall runt om i världen. Ja. Och vi får inte ens hämta upp dem själv. Alltså, vi får inte ens en gång betala och anlita en dykare att hämta upp dem. För till och med innan gravfridslagen lades, då var det en kille som hette Peter som skulle hämta upp sin fru Carita som arbetade på båten. Och han blockerades av Johan Fransson, Sjöfartsverket,
Och det var innan gravfridslagen ens hade vunnit laga kraft. Det här låter som att det finns någonting där nere som inte någon ska få se. Ja, som inte har med själva människorna eller själva båten att göra. Det låter som att det är något innehåll i båten som vi inte ska få reda på. Ingen får veta. Och sen är det ju så här som också är jättekonstigt som inte heller någon reagerar på. Det är ju att gravfridslagen lyder under ett område som är ungefär 11 fotbollsplaner. Det är inte bara vraket utan det är väldigt stort område runt om. Och för att då täcka någonting som ligger på botten runt vraken så beslutar då Sjöfartsverket att man ska gjuta in hela vraket i betong. Och det är också bara påhitt. För det de gör det är alltså att de dumpar 300 000 ton sten över de här döda kropparna som ligger utanför, som ingen då har omhändertagit. De krossar man och så lyfter man upp. Alltså man höjer sjöbottens yta med mellan 7-10 meter. Och då är frågan, vad är det som ligger under de här 7-10 meterna? Alltså utanför fartyget. Det är ju något som man döljer med stenen. Men man hittar på att man ska gjuta in hela båten i betong. Får jag fråga dig också? Ytan på Östersjön? Ja. Vattnet ner till botten och själva botten, ligger det under samma juridiska arbetsområde? Det vet inte jag, för jag skulle säga så här, hela gravfridslagen, vi i Sverige kan ju inte ha jurisdiktion för att bestämma att om vi ska ha en begravningsplats på Östersjöns botten. Det är internationellt vatten, vi kan väl inte anlägga begravningsplatser vad vi vill när det passar Sveriges regering. På annans vatten eller internationellt vatten. Och ingen religiös ingen religiös sekt tänkte jag säga, vad heter det? Ingen religiös sammanslutning. Ja, ingen har vikt den här marken. Alltså ingen religiös vad det nu heter. Alltså inte kristna, inte judar, inte muslimer, inte. Det är ingen som har vikt platsen där de här döda ligger. Det är ju ingen begravningsplats. För Svenska kyrkan var ju där ute med en hel del anhöriga. Men av något skäl så åkte man till fel plats. Ja. Inte ovanför själva vraket stående. Vad var det som hände där? Ja, platsen är alltså 2,7 kilometer ifrån båten. Alltså nästan 3 kilometer bortom båten. Och jag tror att det är ju så här, om vi ska vara ärliga, inget religiöst samfund är det jag ska säga. Mm. Inget religiöst samfund vill ju viga en massgrav. Det är inte jättekul med massgravar. Det fattar alla människor oavsett vilken religiös tro man har. Så jag tror att de kunde inte, och nu är det ju så att det var inte en begravningsgudstjänst som hölls, utan det var en böne- och minnesgudstjänst. För det är ju så att inget religiöst samfund har ju mage att godkänna en massgrav. Det är ju så makabert så det finns ju inte på världskartan. Då hittar man på för att lura oss anhöriga. För det första var det inte ens ovanför platsen, för de kunde inte ens hålla en bönegudstjänst över de här stackars människorna. Som Sveriges regering dagen efter har beslutat att de får inte omhändertas. Därav hålls den här låtsas bönegudstjänsten då. Allt för att skådespelet, allt för att lura Sverige och världens befolkning att det här gick rätt till. Men sanningen är att redan efter katastrofen så skrevs det här regeringsbeslutet fråntog polisen sitt jobb. Och det är ju så här, varför skrevs det här? Vem beordrade regeringen att skriva det här beslutet? Hade de inte skrivit det så hade ju allt varit utrett för 25 år sedan. De döda hade varit omhändertagna och begravda för 28 år sedan. Det är så det skulle gå till. Carl Bildt var ju regeringschef på den tiden. Ja. Han sammankallade inte ens riksdagen dagen efter, fick jag höra, utan riksdagspolitiker. Och sen fick jag också höra av samma riksdagspolitiker att det ryktas om att det var 2 stycken containrar fulla med flyktingar som följde med ner i djupet också, så att 852 människor kanske inte ens räcker.
Nej, alltså Det är hemskt det som myndigheterna försöker mörklägga, som jag säger det. Polisen har ju skrivit att de tror att det är åtminstone en container med iranska kurder i fartyget. Och sen får du tänka att alla barn under 6 år, de finns inte registrerade någonstans. Alla fripassagerare, det vill säga besättningsmännens fästmöar och fästmän och barn, de är inte heller registrerade. Så att, och sen är det på båten är det pakistansk, alltså svart arbetskraft från Pakistan som städar, och de är inte heller registrerade för de är svart anställda. Hur vet du det? Det skriver polisen om. Det är så här att jag är målsägare, jag förlorar min pappa. Därmed fick jag ut den så kallade förundersökningen som polisen påbörjade den 28 september 94. Och det här är också jättespännande, för då finns det två förundersökningar. En officiell, som man säger då att polisen har påbörjat. Och så finns det en inofficiell som säkerhetspolisen har gjort. Och 1994 så löd säkerhetspolisen under Rikspolisstyrelsen. Allt i Sverige kallades för Rikspolisstyrelsen 94. Och då påbörjas då en förundersökning med en åklagare som heter Birgitta Kroner. Alltså en vanlig förundersökning. Den förundersökningen pågår egentligen bara i 2 månader. Fast polisen låtsas att den pågår i 3,2 månader. Samtidigt som jag förstår det så utreds då katastrofen av säkerhetspolisen. Och då har jag fått en, ska vi se om jag kan visa, här. Från svenska polisen i Kungsholmen, citypolisen här i stan, har jag fått ut en kartong, alltså lite över 1000 dokument som handlar om Estonia. Och bland annat har jag fått ut en organisationsplan som man gör då, Polismyndigheten Stockholms län, polisoperativa avdelningen, kriminalenheten PK1. Och den är då daterad den 10 oktober 94. Och då är det en organisationsplan PK1 för utredningen av haveriet av MS Estonia. Och då, hör och häpna, spanings- och utredningschef, det är Walter Kegö. Det är samma Walter Kegö som utreder Palmemordet ihop med Tore Forsberg. Tore Forsberg, han är en chef för kontraspionage. Nu kan inte jag någonting om underrättelseverk, men han är chef för kontraspionage. Och enligt Lars Borgnäs så är då Tore Forsberg med på Rockwaters dykningar som börjar den 4 december 1994. Och ansvarig är då Walter Kegö. Då har googlat på den här, Tore Forsberg är död, han bodde i Enskede, men han avled 2018. Walter Kegö har jag bett att få prata med, jag har ringt till Säpo, men jag får inte som veta om han lever och jag får inte veta om han finns. Men jag vet om att han lever, jag vet om att han finns. Mm. Och Walter Kegö googlar på, då hittar jag en notis i Expressen, en stor notis att Tore Forsberg grävde ner Palmeutredningen i sitt potatisland. Så nu har jag skrivit till Säpo då, Charlotta von Essen, och frågat om Walter Kegö har grävt ner Estonias utredning i sitt potatisland. Det kanske är så säkerhetspolisen arbetar, vad vet jag. För ingen vet var säkerhetspolisens utredning av Estonia finns. Mycket märkligt. Får jag alltså, fråga dig? Hör du mig fortfarande? Ja, fast nu har du fastnat igen. Har jag fastnat? Är jag fortfarande fastnad eller? Ja. Jag hör dig men jag ser dig inte. Okej, men vi fortsätter att prata. Ja. För jag hör dig i alla fall, och det är det viktigaste, eller hur? Och du hör mig. Och jag hör dig, precis. Ja, det är bra det. Vi ska komma nu till det viktiga här. Det är ju den här tingsrättsförhandlingen som du har velat inleda genom att du har stämt staten på 28 miljoner kronor. Ja. Beloppet ska vi ta sen. Men ja. Återigen får jag lov att läsa upp, hoppas jag, varför den stämningen mot staten som du har lett in. Du ville stämma staten på 28 miljoner kronor och
staten svarar med att inte vilja vara med i tingsrättsförhandlingen genom att hänvisa till abolition. Och det här är liksom det som staten hänvisar till. Och det är att vi vill inte vara med i den här tingsrättsförhandlingen för att det här är under abolition, alltså själva ärendet. Och då är det nämligen så att abolition betyder följande. Abolition är ett efterskänkande av eventuellt straff redan innan åtal väckts. Redan innan åtal väckts. Eller dom har avkunnats. Ska man då titta på, när man tittar på begreppet nåd, så är det så att abolition i motsats till nåd, och nåd kan endast beviljas när lagakraftvunnen dom föreligger. Så att det är ingen nåd de här får som kanske ligger bakom själva katastrofen av Estonia. Utan här är det staten som säger att vi efterskänker ett eventuellt straff. Det är det de hänvisar till. Ja. Det är så här, det här är mycket att, märkligt. Är det inte? Jo, nåd händer ganska ofta i Sverige. Ja. Och nåd kan du få om du har mördat en människa och så får du cancer. Mm. Och så beräknar läkaren att du dör inom 4 månader. Då får du nåd från fängelset och så får du dö i ditt hem. Då blir du benådad av Sveriges regering. Och det händer ganska ofta. Oftast då i samband just med sjukdomar. Men abolition, som då enligt lagtexten står, om det finns synnerliga skäl får regeringen besluta att vidare åtgärder för att utreda eller lagföra en brottslig gärning inte ska vidtas. Men detta menar att det är regeringen själva som får besluta vilka brottsliga gärningar som utförs i Sverige som inte ska utredas i svensk domstol. Och det här får regeringen själv besluta om. De behöver inte fråga kungen, de behöver inte fråga riksdagen, de behöver inte fråga någon, utan de bestämmer att den här brottsliga gärningen ska vi inte utreda. Och innan åtalet har väckts alltså? Ja, du får inte ens de får inte ens påbörja en förundersökning. I mitt fall har jag krävt, jag har anmält att jag har misstänkt att min pappa har blivit mördad på grund av att den civila passagerarfärjan har använts som militär transportfartyg, alltså det vi kallar krigsfartyg. Så jag är rädd för att pappa blir mördad på grund av en krigshandling eller ett terrordåd. Och varken mord, krigshandling eller terrordåd är preskriberat. Så det kan de inte skylla på. Men däremot visar sig idag då att polisen och åklagare får inte påbörja en förundersökning när det gäller mord, krigshandling eller terrordåd på grund av att Sveriges regering har beslutat att det får man inte. Så enkelt är det. Och det är därför jag nu har kämpat i 2 år med mina mordanmälningar och ingen bryr sig vad jag säger, för de har redan beslutat att det får inte. Det är ingen som bryr sig om min pappa har blivit mördad eller inte. Nej. Det ska vi skita i. Det ska inte utredas, punkt slut. Det konstigaste är det att man gör abolition på någonting som ligger på internationellt vatten. Ja, dessutom. Det är väl inte, det har väl aldrig hänt tidigare att en stat kan ge abolition åt någonting som eventuellt skulle kunna bli. Ja, men du kan tänka så här. Vi har ju till exempel någonting som heter Lundins Oil, har jag förstått nu. De håller på att bråka runt om i världen. Och de har ju blivit anklagade för brott mot mänskligheten. Och om de då är svenska medborgare, fastän de begår brottet då i Rwanda, säger vi. Då kan det också läggas under abolition i Sverige. Och då kan man aldrig utreda om någon annan människa i hela världen har begått brott mot mänskligheten. Om Sveriges regering beslutar att lägga under abolition i Sverige. Så allting handlar ju om svenskt rättsväsende. Och hur våra grundlagar och hur vårt rättssystem är uppbyggt. För det kan utnyttjas överallt hela tiden. Bara det är svenska medborgare. Så det här skulle vi kunna ge abolition åt någonting som händer utanför Australiens kust på internationellt vatten. Ja. Alltså om vi ska gå
och hårdra det hela. Om Sveriges regering då, eller Sveriges kanske höga maktmänniskor är inblandade. Mm. För jag vet ju inte heller vilka människor får abolition. Det vet vi ju inte. I det här fallet så kanske det handlar om Försvarsmakten, eller så handlar det om Carl Bildt, eller så handlar det om Ingvar Carlsson. Alltså jag vet ju inte. Jag bara vet att varken katastrofen, alltså att den används, den här båten används ju, det vet vi ju, som en militärt transportfartyg. Det har ju för detta hovrättspresidenten Johan Hirschfeldt utrett. Men han får inte, vi får inte ta upp det i domstol. Det är ju förbjudet att använda en civil passagerarfärja som militärt transportfartyg. För då använder man ju de här människorna som levande sköldar. Just det är också en kriminell handling. Men det då kan man också tänka så här också, att tullen eller andra myndigheter i Sverige skulle kunna vara inblandade i det som eventuellt har transporterats på färjan. Ja, och jag till min fasa inser ju också att antagligen är ju Sjöfartsverket inblandade. Och min pappa kom från Sjöfartsverket. Och tullen har erkänt att var en del transporter på Estonia som de inte fick titta på. Och de fick order uppifrån olika myndighetspersoner. Sen kommer inte jag att berätta mer än så, men man kan ju själv misstänka. Ja. Och jag vet ju vilka de personerna är. Mm. Ja, och vi såg ju också i Uppdrag granskning då 2005 när det handlade om Johan Hirschfeldts utredning av de här militärtransporterna. Då är det ju bevisligen så att vi har använt båten den 16 och den 20 september som krigsfartyg. Och det får vi inte utreda i Sverige för att det lyder under abolition. Och ingen har ju förstått att regeringen har lagt det under abolition. Utan alla sitter och undrar varför utredde vi inte om fartyget användes som krigsfartyg. Och det är ju för att vi får inte utreda det. Kan det vara så att man kan upptäcka att det här är en rejäl mörkläggning? Hela det här, den här Estonia-katastrofen är en mörkläggning. Om du hade fått rätt att stämma staten i tingsrätten? Ja, direkt. För hade du kunnat påvisa mörkläggning? Ja, jag kan. Alltså jag har alla bevis och jag har ju fått bevisen jag har om abolition och regeringsbeslutet. Det har jag fått från svensk polismyndighet. Det är ingenting jag hittar på själv, utan det har de skickat till mig. Och de skickar ju då att alla mina polisanmälningar, jag har alltså polisanmält 17 gånger, för jag visste inte att det fanns en lag om abolition. Jag trodde att polisen inte förstod vad jag polisanmälde när det gällde mordet på pappa och att jag är rädd för att Estonia, MS Estonia används som ett krigsfartyg. Men i och med att de lägger under abolition så försvinner ju mina polisanmälningar. De sekretessbeläggs och så slängs de i papperskorgen eller var de nu tar vägen. Och jag har inte förstått det, för polisen har ju lurat mig i 2 års tid. Till slut så fick jag då vända mig till rikspolischefen Anders Thornberg. Och då krävde jag som att få ut allmänna handlingar, alltså mina polisanmälningar. För jag får inte ens en kopia på mina polisanmälningar. Och en kopia på polisanmälan ska du få inom 10 arbetsdagar. Och för mig har det tagit alltså över 2 år att få bara få ut kopian på min egen polisanmälan. Och det är då på grund av att alla mina polisanmälningar sekretessbeläggs. De sekretessbeläggs även för mig. Trots att jag vet vad jag har polisanmält. Och du har själv kopior på det du har skickat ja, till? Ja, jag har ju skrivit dem själv. Men då ska jag inte få veta vad jag själv har polisanmält. Alltså det är så bedrövligt. Så då är jag tvungen att ringa till rikspolischefen Anders Thornberg och skrika åt han. Jag ska ha de här kopiorna. Så till slut fick jag komma in till polisen då i Stockholm och med körkort och själv hämta ut dem. Och då visar det sig att alla är sekretessbelagda, även mot mig. Och alla är lagda under abolition, vilket betyder att redan när min polisanmälan når polisen, alltså på registrator, så läggs den per abolition, beslutar man samma minut som jag skickar in den, så beslutas det att någon förundersökning får inte påbörjas. Det här var intressant. Och nu har du ju stämt staten för att du inte får plocka upp din pappa och du vill veta varför. Och sen har du stämt staten på 28 miljoner kronor. Hela det här ärendet har då tingsrätten avvisat för att staten då talar om för tingsrätten
att här är ett efterskänkande av ett eventuellt straff och åtalet får inte väckas? Jag tror inte, det är så här att det stämmer staten för. Jag stämmer staten för 28 miljoner kronor och det beloppet är för mig oväsentligt. Jag tog det värsta belopp jag kunde tänka mig för jag ville att pressen skulle se att här kommer den här ensamma tanten från Ekerö och så stämmer hon staten på 28 miljoner. Jag trodde att det var wow, vilken grej. Men ingen press brydde sig utan stäm på det bara. Så att beloppet gjorde jag enbart för att någon skulle reagera. Hade jag stämt staten på 100 000 så hade inte någonting märks. Nu märks det inte ändå. Men det är så att jag stämmer staten för att staten använder sig av abolition. Så att Stockholms tingsrätt låtsas att de inte vet vad ordet abolition betyder. Och de låtsas att de inte förstår vad jag säger. Så det är inte att de, och det kan vara som du säger att de vet att det lyder abolition och alltså inte får ta upp det. Men de låtsas att de inte förstår ordet abolition och de låtsas att de inte vet om det här lagrummet. Och jag stämmer staten för att staten förbjuder mig att omhänderta min pappa och staten förbjuder mig att begrava honom. Och för att slippa omhänderta honom och begrava honom och utreda varför han dog så har ju staten lagt min pappas mord under abolition. Så att det jag stämmer staten för är egentligen användandet av abolition. För när svenska staten använder sig av abolition då fråntar de mig alla mina lagliga mänskliga rättigheter enligt mänskliga rättigheterna, FN då, artikel 8. Och de kränker mig mot flera artiklar i Europakonventionen, framförallt artikel 6. För alla människor har rätt till en rättvis rättegång i sitt hemland. Och min rättegång handlar om ifall min pappa blivit mördad eller inte. Ifall Estonia utsatts för en krigshandling eller terrordåd. Men i och med att Sveriges regering inte vill utreda om fartyget har utsatts för en krigshall eller terrordåd eller om min pappa blir mördad så lägger alltså Sveriges regering detta under abolition. Det är ett brott mot mänskligheten som heter duga, ska jag säga. Jag kan ju bara, alltså även om man leker med tanken, jag skulle ju inte misstro någon för att inte veta vad som har hänt på regeringsnivå, inte ens nuvarande regering. Det är klart de vet vad som har hänt. Ja, självklart. Det vet Ingvar Carlsson, det vet Carl Bildt. Och sen är det ju också så att antingen är det Carl Bildt eller så är det Ingvar Carlsson som är skyldiga till abolitionen. Eller så är det så att både Ingvar Carlsson och Carl Bildt tillsammans har beslutat att inte göra någonting av det här för det är så känsliga grejer som är ombord på båten. Ja, och därför så offrar man alla dessa människor på båten och även de som eventuellt låg i luftfickorna på Estonia och även de flyktingar som fanns i de här containrarna som jag nu fick höra av en riksdagspolitiker, före detta riksdagspolitiker, att det fanns ombord. Låsta containrar, de kunde inte ens ta sig ut, de fick inte en chans att försöka rädda sig. Du kan tänka och det vet ju polisen också, för det står i deras papper. Det gör det, ja. Det finns alltså minst en container som har lämnats av i Tallinns hamn. Och du vet ju att i februari 1994 så var det ju också en container som kom upp i svensk press. Där det var besättningsmän som hackade hål på container. För där höll ju folk på att dö. Mm. Så då är en flicka, hon var bara 4 år då. Hon har pratat i Sveriges Television om den här resan. De var ju drogade de här barnen i containern. Så vi vet ju att den har använts som... Och alltså hela Estonia-grejen här. Färgen har alltså använts i smuggling och militära transporter. Det är den informationen jag sitter på. Ja, precis. Och det sitter jag också på. Och det är polisen som har berättat det för mig. Och jag vet nu också delar av det materiella innehållet också. Jag kan inte gå ut med detta för det faller säkert under spionerilagen. Men ja. Jag fick reda på saker och ting för ett par, tre dagar sedan. Ja. Om vad det var som var så intressant för både England och USA som nu är borttaget från... Jaha, för jag har ju ingen aning om vad det är. Det här handlar inte om några små enkla instrument, utan det är på lite högre nivå. Sen kan jag ha fått fel information, men med den information jag sitter på nu så förstår jag
att saker och ting kanske inte är riktigt bra för myndigheterna att det kommer ut. Sanningen med allting är ju regeringsbesluten. För hade de inte skrivit det så hade ju de döda varit omhändertagna och begravna. De skriver ju här av någon bedrövlig anledning. För varför vill Sveriges regering, Mats Odell och Jan-Olof Selén, inte begrava de här döda? Det finns ju ingen logik i det överhuvudtaget. Vad har de emot de här döda människorna på båten? Får jag fråga det sen också? Nu har det kommit till tingsrättsförhandling. Ja. Du har stämt svenska staten. Ja. Du har fått ett beslut på att hela målet avvisas. Ja. Och sen överklagar du till hovrätten som säger att tingsrätten har begått ett fel. Jag vet inte om det är rättegångsfel, men något fel har blivit begånget. Ja. Och nu skickar hovrätten tillbaka hela målet tillbaka till tingsrätten. Ja. Och säger till tingsrätten, ni måste avgöra det här. Ja. Och sen går du i din goda förhoppning då och tror att nu ska tingsrätten ta upp det här. Men då avvisas målet igen, eller? Ja. Och med hänvisning till att staten då efterskänker ett eventuellt straff. Ja. Alltså det är det handlar om. Ja. För någonting som man inte får väcka åtal för. Det här låter ju helt sjukt. Alltså helt abolition. Ja. Alltså tittar man på den översättningen av begreppet abolition på ren svenska. Ett efterskänkande av eventuellt straff redan innan åtal väcks eller dom avkunnat. Det här innebär att om man använder abolition, det har det ju varit en brottslig gärning. Exakt, det måste vara en brottslig gärning. En brottslig gärning att det ligger på havets botten. Ja. Och den brottsliga gärningen förbjuder då Sveriges regering, polisen och åklagaren att utreda. Hur många tidningar har du varit i kontakt med som nu har velat ge dig den här möjligheten att komma fram med den här intervjun? Alltså jag har kontaktat alla tidningar och då menar jag Fria Tider, Fokus, Bulletin och sen vanliga då. Expressen, Aftonbladet, Dagens Nyheter. Dagens Nyheter. Jag har pratat, alltså jag har skickat all information om abolition till Svenska Dagbladet, DN, Expressen, Aftonbladet, Fokus, Bulletin, alltså allt. Ingen vill ta upp frågan om abolition. Inte en enda människa. Förstår tidningarna ordet abolition? Har du försökt att förklara för dem vad det här handlar om? Ja, det jag varit så glad för det var ju att före detta presidenten i USA, Donald Trump, hans högsta advokat i Vita huset ville ju lägga den här A$AP Rocky, alltså en hiphoppare, var i Sverige 2018 och smockade ner någon kille på gatan och vart då fängslad i Sverige. Då kontaktade den här höga advokaten från White House då Morgan Johansson och bad Morgan Johansson att lägga A$AP Rocky under abolition. Det betyder att president Donald Trump vet att Sverige har lagen om abolition. Och då var Trump villig att betala en viss summa pengar för att Morgan Johansson skulle lägga grabben under abolition. Och det här skrev Svenska Dagbladet om i början på juni 20, alltså i somras 2022. Och då la de till och med ut samtalet med Morgan Johansson. Hur den här advokaten pressar Morgan Johansson att lägga A$AP Rocky under abolition. Får jag fråga dig, pengar till Morgan Johansson eller pengar till någonting annat? Är det... Nej, det var väl till staten då. Till staten? Okay. Ja, jag tror inte att det var, för det här samtalet låg på Svenska Dagbladets sida. Det är bortplockat nu, by the way. Är det bortplockat? Ja, alltså. Men jag anmälde det då till polisen att lyssna här, att Donald Trump vet ju att vi har abolition. Så nu har det försvunnit från nätet. Ja, jag kan inte kolla det här för jag hittar inte det här heller. Så vet inte. Men det finns ju i Svenska Dagbladet i början på juni 2022. Så vi kan ju åka till Humlegården och leta upp själva tidningen. För där står det om att den här advokaten då, jag kommer inte ihåg vad han hette, alltså han var högsta advokat i Vita huset. Så att USA vet att vi har abolition. Och då tänkte jag så här, då hakar jag på och så kontaktar Svenska Dagbladet och säger att det här, kan vi prata om abolition? Vi behöver inte prata om Estonia-katastrofen. För Estonia-katastrofen handlar ju då
om rikets säkerhet. Och det är fråntaget i vår yttrandefrihet. Vi får inte prata om rikets säkerhet i media. Och då sa jag, vi behöver inte nämna Estonia. Vi kan bara prata om lagen, för den finns ju i vår grundlag. Men inte ens om det vill de. Får jag fråga dig nu, om vi ska avrunda alldeles strax. Det har gått snart, eller nästan en timme. Ja. Målet i tingsrätten avvisas första gången med hänvisning till att staten vill då efterskänka ett eventuellt straff redan innan åtal väcks eller dom har avkunnats. Man får inte göra det här. Och då tar tingsrätten kontakt med dig och säger målet är avvisat. Ja. Du överklagar till hovrätten och hovrätten säger att det har blivit begånget ett rättegångsfel av tingsrätten. Ni måste ta tag i det här. Om jag förstår det rätt, jag kan ha fel. Och sen så avvisar tingsrätten det här igen och så hänvisar de till att staten har sagt att det här är under abolition, vi får inte ens ta upp det och vi får inte ens väcka åtal för att det här är straff eftergift på det här. Jag säger inte att det är så. Nej. För min del så undrar jag då, kommer du att överklaga detta till hovrätten eller har du redan gjort det? Ja, det har jag redan gjort. Du har redan gjort det? Ja. Och det innebär det att målet kommer att komma tillbaka till tingsrätten eventuellt. Ja. Och så kommer de återigen hänvisa till abolition. Hovrätten kanske kan lägga ner. Jag har aldrig varit i domstol så jag vet inte hur det fungerar. Och jag får ju inte heller prata med någon advokat. Så att jag vet ingenting om någonting. Men får du ju, för du kan ju betala det själv. Nej, de vill inte prata med mig ändå. Jag har pratat med 64 advokater i Sverige. Jag får inte ens en gång prata med dem. Och jag säger, jag kan betala 100 000, men jag får inte prata med dem. Ja, men för Estonia-katastrofen är för farlig. Ingen advokat vill ta i det ärendet. Har någon advokat talat om för dig att det här är för farligt? De har sagt att ge upp, Åsa, skriv en bok. Och då säger jag, det har skrivits så fruktansvärt mycket böcker om hur vårt bedrövliga rättsväsende fungerar. Och då anser jag att vi måste ta tag i det här. Vi kan inte skriva böcker år efter år efter år. Och då säger de att den här advokatbyrån vill inte ha med det här att göra. Säger alla advokater har samma sak? Alla 64 stycken. Exakt. 64 stycken advokater säger vi tar inte tag i detta. Nej. Och du kan även 100 000. Det är inte så mycket pengar för dem, men det är mycket pengar för dig. För mig är det ju det. Och jag säger, jag vill ju bara prata med någon. Mm. För jag har ju inget mål, det lider ju under abolition, det kommer ju aldrig komma upp i domstol. Men jag vill ju veta hur jag ska kunna gå vidare med mitt fall ut i världen. Mm. För det är ju så här att i Sverige får det inte utredas, men det får ju utredas i USA, det får utredas i Sydafrika. Men jag måste ju komma dit. Får jag fråga dig också en sista fråga här, eller avslutningsvis? Ja. Vet du hur ditt ärende ser ut i hovrätten? Har du tagit kontakt med dem? Och vet du någonstans var på tidslinjen ditt mål är någonstans? Nej, då kommer nästa problem att du får inte heller ringa till tingsrätten och hovrätten och ställa frågor. För de får inte ge mig förslag. Och då säger jag vill inte ha förslag, jag vill bara ha konkret vetskap. Men det får jag inte, för då är det som att de hjälper mig. Och det får de inte enligt svensk lag. Och du vet inte heller om det här ärendet ligger på någon speciell rådman på hovrätten för genomlysning? Nej, jag vet ingenting. Nej, det här är så nu har jag överklagat det och nu hamnar det då hos hovrätten. Och så jag får bara vänta och se vad hovrätten säger. Ja, det här låter så otäckt, allt det du berättar. Sen kan jag ju bara säga så att det jag pratar med en gammal känd politiker om också, det var att det menades på att Carl Bildt och Ingvar Carlsson hade kommit överens om att det är två stora katastrofer de så att säga är involverade i. Den ena är Estonia-katastrofen, det andra med Palmemordet att göra. Och det jag fick höra här, om det nu är sant vet jag inte, men, nej. Men det jag fick höra är att de hade kommit överens om att om inte den ena parten, eller om den ena parten ser till och mörklägger, fast med fina ord då, om ni inte
lägger er i palmutredningen så kommer inte vi att lägga oss i Estonia-utredningen. Nej, okay. Så vi lägger bara locket på bägge. Ja, på bägge två. Och nu börjar jag förstå, det kanske det här med abolition var ju väldigt intressant, för det räddar ju vilken riksdagspolitiker som helst. Exakt. Och vilken som regeringschef som helst. Ja, exakt. För om det här abolition, om nu abolitionen har skett under Carl Bildt, då är det Carl Bildt som är den skyldiga till att ha gett abolition, alltså efterskänkande av ett eventuellt straff. Redan innan åtal väckts eller dom har avkunnat, då vet de ju om att det är förmodligen en terrorhandling eller någonting annat som har skett med Estonia. Annars ger man inte abolition. Nej, framförallt vet ju hela Sverige om att båten har använts som ett militärt transportfartyg. Mm. Vilket är förbjudet att göra, men det är så lätt. Mm. Hela Sverige vet att vi har transporterat militära den 16 och 20 september. För det är hovrättspresidenten utredd. Och alla människor som har förstånd förstår då varför vi inte har utrett det här i Sverige. Det är så lätt. Det är för att det lyder under abolition. Vi får inte utreda i Sverige. Vi får inte ens en gång utreda om båten används som ett militärt transportfartyg. Så och ändå vet vi om att det har blivit så. Ja, vi vet ju det. Alla vet det. Men vi måste ställa frågan, varför utreder inte polisen att båten har använts som en militärt transportfartyg? Och detta det är inte svårare än så. Nej. Det är så otroligt enkelt. Och det är detta du vill få prövat i tingsrätten genom att du stämmer staten nu på 28 miljoner kronor. Vad och jag exakt stämmer alltså staten för abolitionen. För att de använder lagrummet abolition. För enligt mig är det en ren kriminell handling gentemot mig. För de fråntar mig alla mina rättigheter. Jag får inte veta varför eller när pappa mördades. Jag får inte veta varför jag inte får begrava honom. Jag får inte veta varför svenska staten förbjuder min pappa att få bli begravd. Det är inte svårare än så. Ja, jag är rörd av det här samtalet, Åsa. Jag förstår hela din jag situation. Ja. I Sverige liksom. Det trodde man ju inte. När du får reda på vad hovrätten beslutar om nu när det gäller att antingen ta upp ditt mål eller att den skickas tillbaka till tingsrätten. Får jag prata med dig igen? Ja, självklart. Jättegärna. Jag har ingen annan att prata med. Jag ska hjälpa dig så gott jag kan. Jag kan. Jättesnällt. Tusen tack, Åsa. Tack. Och hoppas du får en dag i alla fall som är behaglig. Och jag ska säg om vi kan komma vidare. Tack så mycket, Åsa. Tack. Tack.